Välkomna tillbaka till Kodsnack. Vi vill tacka Cloudnet för att de sponsrar oss med den VPS som vi använder för livesändningarna. Om du vill lyssna live så är det torsdagar 8:30 vi brukar sända. Surfa in på live.kodsnack.se för att både lyssna och chatta med både andra lyssnare och oss. Tack igen Cloudnet. Nu till avsnittet. Jo, mitt tangentbord var det vi pratade om. Ja. Jag har ju ett sånt truly ergonomic fint tangentbord. Special. Har du sådana här med bruna eller röda switchar? Eller vad? Ja, något av det. Fan vet jag. Jag har ingen koll. Jag har hittat ett tangentbord som funkar för mig och jag har kört på det. Ja. Så att, men jag har haft det jättelänge. Jag har haft det i 2 år tror jag. 2-3 år. Ja. Vad säger jag? När slutade jag på Purple Scout? Då någon gång. Ja, 3 år sedan ungefär. Det är ett jättebra tangent på det. Jag gillar verkligen layouten, alltihopa och klicket i tangenterna. Men det är någonting som inte är helt rätt med de som har skrivit mjukvaran till det tangentbordet. Alltså. Okej. Okay. I början så hade jag jättemycket problem med att den typ helt plötsligt så försvann tangentbordet. Helt ifrån USB-bussen. Ja, men det låter ju som att den glappar då kanske, eller? Nej, utan det visade sig att det var en bugg i mjukvaran så att om du gick ner i sömnläge eller gjorde någonting sånt så vaknade aldrig tangentbordet igen. Okay. Det fick liksom inte rätt kommandon eller något, vad fan vet jag. Och nu härom sist så har jag fixat en typ en liten KVM, bara en USB-switch så jag kan använda min Windows-dator när jag behöver testa någonting där. Ja. Men den verkar inte funka så himla bra med det här tangentbordet. Så för typ 2 månader sedan, så när jag först köpte den KVM-switchen så hade jag jättemycket problem. Att om jag bytte mellan Windows-datorn och Mac, iMacen, så typ vaknade inte tangentbordet korrekt. Ja. Och efter ett par dagar så helt plötsligt så slutade tangentbordet svara överhuvudtaget. Även fast jag inte kopplade in det i KVM-en. Mm. Utan kopplade direkt in det. Då läste jag på lite grann och visade sig att den mjukvaran jag hade så var det dessutom så att om man tog bort strömmen ifrån tangentbordet när det höll på att bota så kunde det typ skriva över hela sin egen mjukvara. Nej. Så du har brickat ditt tangentbord alltså? Så jag brickade mitt tangentbord. Det är 2 månader sedan jag brickade tangentbordet. Och då letade jag reda på, okej, men det gick att göra. Man kunde typ, om man skruvade upp hela tangentbordet och så kortslöt man 2 stycken, vad heter det, sådana pinnar. Mm. Så kunde man få den in i typ factory mode och då kunde man flasha den igen. Så det gjorde jag, för då tänkte jag, ja det var ju schysst. För det är ändå ett ganska dyrt tangentbord. Det kostade nästan 1500 spänn eller något. Ja, jo. Så att jag kände att jag ville inte köpa ett nytt sånt bara för att jag hade. Så jag höll på med det där, men det tog ju typ en halv dag att få ordning på det och lyckas flasha om det och få det att bota och så. Så tänkte jag, ja men nu är det lugnt liksom. Alltså bara det att flasha och få tangentbordet att bota är ju liksom. Visst är det. Det här är inte problem som man borde ha. Nej, det är definitivt. Och det är det första tangentbordet, det enda tangentbordet jag har haft de här problemen med. Så att det måste ju vara för att de snubbarna vet hur man gör ett tangentbord men har ingen aning om hur man skriver mjukvara. Så här om dagen så brickar jag det igen. Och det är konstigt för det har funkat i 2 månader och jag har haft den inkopplade KVM-switchen hela tiden. Inte haft några som helst problem. Men så här om dagen så bara bytte jag emellan 2 så fick jag enter att starta och sen är det helt dött. Så jag måste antagligen flasha om det igen. Och nu kände jag så här, nej nu skiter jag i det här. Jag kan inte hålla på att flasha om det här tangentbordet hela tiden. Nej, det är ju ovärt. Så nu har jag faktiskt beställt ett helt nytt tangentbord. Och den här gången så köper jag ett sånt Microsoft, deras nya ergonomic tangentbord. Aha, okej. Okay, för det är ju ett sånt jag har. Inte ergonomic, men jag ska kolla vad mitt heter. Är det Sculpt? Comfort Curve 3000 for Business heter det. Mm. Så det är inte riktigt det är inte riktigt så här helt skripterat, men det är lite liksom, okej, okay, det där. Ja. Det är som ett mellanting. Jag har beställt det som heter Sculpt Ergonomic. Jag kollade på det sist, men det var lite för så här vilt för att jag skulle våga. Ah, ja, men då har du inte sett mitt Truly Ergonomic. Nej. Så det är lugnt, jag är van. Men jag har nog sett det. Ja, precis. Det jag har med så här luft mitt i. Ja, precis.
det där. Jag beställde det, men det verkar vara segt att få tag på ett. Det verkar inte som att det var så många ställen som hade det i lager. Alltså det är ju riktigt nice att ha det numeriska tangentbordet. Separat. Ja, alltså jag gick in på Microsofts sida för det här tangentbordet och den började spela musik. Va? Det är inte rätt. Nej, det är inte helt okej. Okay, alltså. Det är klass med att jag måste flasha om tangentbordet. Alltså. Det är att tangentbordssidan spelar musik. Ja, herregud. Nej, men det såg rätt nice ut. Men ja, jag hade velat ha sånt separat numera tangentbord alltså, vid sidan av. Men nu hann jag inte kolla för att jag stängde det direkt och började spela musik. Men har du riktiga så här piltangenter och sånt där? Vet jag, men alltså, som sagt, sånt är inte så himla... Okej. Det är inte det som är... Alltså jag beställde det för att jag kände att... Ja, det får jag säga. Hur ser piltangenter? Jo, men det ser ut som riktiga piltangenter. Faktiskt. Ja, det blir nog jättebra. Och framförallt så hade de... För att jag hade ett... Innan jag hade mitt True Ergonomic så körde jag på Microsofts Ergonomic 2000 eller vad det hette. Ja, problemet med det är att det hade tangentbordsklicket var liksom helt värdelöst. Ja. Det var som en det var supermjukt. Ja, så nästan så att man fastnade liksom nere i... Ja, precis. Det är som att sitta och skriva på en kudde. Liksom. Ja, helt värdelöst. Ja. Så därför så... Men det har de fixat i det här nya Sculpt-tangentbordet. Det är visst samma som man har på laptopar. Och det tycker jag är helt okej. Okay. Det är inte lika bra som en... Det är inte lika bra som en... För alltså jag gillar inte riktigt det. Det är som, jag har sådana chiclet keys på min laptop. Liksom. Och på den här Lenovo-laptopen så är det ganska bra tryckhöjd. Men det är ändå så att det är för lite för mig. Jag vill ha mer. Alltså jag vill ju definitivt ha Cherry Switcher egentligen. Det är ju definitivt det trevligaste. Men det, alla de tangentborden som finns, det är egentligen bara True Ergonomic som har en sån split på tangentbordet. Och det är jag så van vid det här laget så att jag... Liksom. Och jag vill inte lägga nästan 2000 spänn till på ett till tangentbord som jag måste flasha om när det, när det behagas. Precis. Nej, det är... Får se. Jag undrar, det finns något ställe där man kan köpa som en byggsats och bygga sitt eget tangentbord. Okay. Man kan bygga sig ett splittat. Liksom. Min chef på jobbet, han visade mig, han hade byggt ett där han hade liksom... Båda sidorna var helt separata så han kunde lägga dem precis där han ville ha dem. Vad galet. Ja, men det är en sån kinesis, va? Är det inte? Ja, kanske. Och så hade han alla så allt och kontroll och sånt på tummen. Ja. Så att man slipper liksom fippla runt med pekfingret eller liksom med lillfingret. Ja. Jag undrar om det är ett sånt kinesis Kinect eller Freestyle heter de, tror jag. Ja, det här var något som man köpte så fick en byggsats liksom. Okej. Okay. Så att, det där låter mer som en riktig produkt. Ja, Freestyle, då får du två stycken olika tangentbord i stort sett. Alltså en höger sida och en vänster sida och så får du lägga dem vart du vill. Ja. Ja, men det är lite liknande. Ja, just det, jag skulle tipsa också, du har inte provat Synergy istället för en KVM? Jo, jag har det. Men jag har, alltså, eftersom jag mappar om alla mina tangenter så blir den sjukt förvirrad. Okay. Den pallar inte det. Just det, du kan ju få prata lite om det också. Varför jag mappar om mina tangenter? Ja, om din ommappade. För den är ganska speciell. Ja, det är så här olika historien ungefär kan man säga. Men det började med att när jag jobbade på Procera för, eller NetIntact som det hette då, för superlänge sedan. Så höll jag och Anders som jobbade där, som jag var dessutom rumskompis med då. Vi höll på att experimentera med Dvorak. Och det gjorde vi för att, jag vet inte, för att man var... ung och hade lite problem med handlederna och kände att man ska leva hela livet med de här handlederna. Så man kan väl testa lite olika grejer. Det var då jag började skaffa de här ergonomiska tangentborden också. Men vi labbade lite med Dvorak och då hade vi båda två IBM-laptopar på den tiden. ThinkPads. Och då var det... För det första så var Svorak var inte stort då. Det hade knappt kommit. Det här är ju 10 år sedan eller någonting. Svorak är alltså den svenska... Svenska varianten på Dvorak. Så vi behövde mappa om för att få in de svenska tangenterna till en början med.
Och sen så behövde vi också mappa om för att det vart fel med, ska jag tänka till här, om det var B och H. De satt okay. i alla fall precis på fel sida om den lilla muspekaren mitt i tangentbordet. Ja, just det, bröstvårtan. Precis. Vi mappade om några av tangenterna där, och Anders gjorde framförallt det. Han mappade om tangenterna där för att det skulle passa han bättre på tangentbordet. Och dessutom så har vi båda mappat om, på lite olika sätt tror jag, knappar för hur man kommer åt programmeringsmåsvingar och hakparenteser och vanliga parenteser och sådana saker för att det skulle vara lättare. För Dvorak, tangentbordstilen var ju kanske, hade de kanske inte tänkt på just programmerare i första hand, utan det var ju folk som skrev mycket text. Så var det, och sen på något sätt så säger det ju, nu när det finns Svorak och liksom de flesta operativsystem levererar en Svorak-variant, så hade det ju varit sjukt smidigt om man hade kunnat skriva Svorak istället för sin egen bastard-variant av Dvorak. Så ja, jag underhåller min egen XML-fil för OS X för mina tangentbordsmappningar. Ja, precis. För det är ju helt olika det där. Ja, och det är ju det som är det störiga. Det är ju det som är det jobbiga. Att i OS X är det ändå relativt smidigt. Du lägger en XML-fil i Library Keymaps eller någonting sånt. Och så är det klart. Och den filen skrev jag för länge sedan och har inte behövt uppdatera speciellt ofta. Utan det verkar vara en del av operativsystemet som också är hyfsat moget. Ja, eller i alla fall en del som inte ändrar på så ofta. Liksom. Nej, men precis. Och sen är det ju Windows då. Och Windows är ju... Ja. Alltså för det första så är det ju olika över alla versioner av Windows. Man hittar ju så här... För jag har ju liksom... Det lilla problemet är att jag kör med amerikanskt tangentbord, men som mappar om caps lock till kontroll. Så jag har kontroll på caps lock-tangenten. Mm. Och bara att få det att funka i Windows är ju väldigt smärtsamt. Mm. För det första så, om man ska göra en ändring i tangentbordslayouten så måste man starta om Windows, vad jag förstår. Ja, så är det ju inte riktigt längre. Utan det finns faktiskt bra sätt att göra det så på. Men problemet är att det är inte bara att du lägger en XML-fil någonstans. Utan du måste använda ett program för att kompilera en DLL som du installerar som en installer. Aha, okej. Okay. Något sånt har jag inte försökt mig på. Det finns någon sån här register-tweaks för att... Ja, okej. Okay. Ja, möjligtvis för modifier keys. Men om du ska ha en helt egen tangentbord layout så måste du i stort sett köra deras keyboard layout eller någonting sånt heter programmet. Och så kompilerar det en DLL-fil och en MSI-installer som du kör. Men jag har upptäckt att det inte är 100% bulletproof heller. Okay. För det visar sig att vissa program verkar på något sätt skriva över med egna tangentbordsmappningar. Så att jag har problem med att typ om jag trycker Ctrl L så ligger ibland, i vissa program så ligger Ctrl L, då ligger L på samma ställe som på den svenska layouten. Så att när jag använder modifiers så ibland så flyttar tangenterna på sig. Och det tror jag är för att program använder olika typer av API att integrera med tangentbordet på något sätt. Det är säkert något sånt här, om ditt program är gammalt och kompilerat emot, vad fan vet jag, ramverk i Windows-världen, så använder inte de här nya fina DLL-filerna som man kan kompilera. Så där är det ju inte så himla enkelt. Men jag måste säga att på Linux är det faktiskt nästan ännu mer förvirrande. Ja, där är ju helt hopplöst. Speciellt med HAL och UDEV och systemd. Liksom. Aj, jag har ingen aning om vad det är liksom varenda ny revision av de stora distrona, då ändras hela input-systemet liksom, från grunden. Det är helt vansinnigt, jag förstår inte. Nej, det är helt sjukt. På något sätt så kan man lägga... Och jag menar, här har ju faktiskt Anders gjort ganska mycket jobb på det. Han har någon slags installer också för det hela. Men jag har aldrig fått det att funka speciellt bra. Man kan göra XKB-filer. Och sen så är det typ tre olika filer man måste ändra i. Och sen så måste man få X och plocka upp det på något sätt. Mm. Ja, jag har aldrig fått det funka speciellt bra på
på Linux. Nej, och det är ju inte alla program som respekterar det ändå heller. Alltså även om man får det att funka så finns det program som struntar i det. Mm. Och sen ska man väl säga, både Linux och Windows, jag hade säkert kunnat lösa alla de här problemen om jag brydde mig tillräckligt mycket. Det vill säga att jag använder det som mitt primära operativsystem. Men fördelen är att jag kan faktiskt fortfarande skriva QWERTY. Inte speciellt snabbt, men jag kan ju faktiskt klicka ut saker i QWERTY. Och fördelen med QWERTY är att det står ju på tangentbordet vad det är för knappar du trycker på. Ja, just det, du får så här, titta på tangenten, trycka på tangenten. Precis. Ja, nej men så är det. Och grejen är ju att jag tror att det är bra att bry sig ganska mycket om sitt tangentbord, sin tangentbords layout om man är en programmerare och sitter så många timmar framför tangentbordet ändå. Mm. Jag tror att man kan vinna väldigt mycket. Jag tycker dessutom att det standardsvenska tangentbordslayouten är ju inte speciellt anpassad för att skriva programmeringstecken. Nej. Det är ju ganska drygt och jag antar att det är därför du kör på ett engelskt tangentbord. För att du kommer åt alla de knapparna på ett mycket bättre och lättare sätt. Ja, alltså av två anledningar. Det började ju så. För att alla programmeringstangenter sitter ju jättebekvämt på amerikanska tangentbord. Precis. Man skulle nästan kunna kalla det liksom programmer layout. För att det är liksom, det är perfekt. Men sen har jag har ju köpt datorer i Hongkong rätt länge nu. Ja. Och där är ju alla tangentbords layouts amerikansk layout. Jaja. Vilket är väldigt, väldigt trevligt. De har inte någon konstig kinesisk layout eller något sånt. Så att Hongkong är liksom stället där man kan köpa billiga datorer med amerikansk tangentbords layout. Det blir bra på två sätt. Det blir billigt och det blir programmerarvänligt. Mm, precis. Men sen är det ju, jag har ju då problem med att när jag ska skriva så vill jag ju skriva på svenska ibland. Mm. Och det jag gör då är att jag byter till svensk tangentbords layout, skriver på svenska så byter jag tillbaka. För jag har inte orkat mappa. Jag orkar inte hålla på som du och mappa om tangenter överallt. Liksom. Så att det är lättare att hitta liksom, okej, okay, så på Windows så trycker man alt shift och så är man på nästa tangentbords layout. Och så ja, just det. Sitt. Men problemet då är att jag måste hålla koll på vilken layout jag är i. Så att det är rätt ofta när jag ska skriva smiley som jag gör konstiga tecken istället. För det är fel tangentbords layout. Ja, men det är roligt det där faktiskt. För jag har, alltså fördelen med att ha din helt egna tangentbords layout, det är ju att du kan ta vilket tangentbord. Alltså jag har amerikanskt tangentbord på min laptop också. Just av den anledningen jag köpte den i USA, det var billigt. Men det spelar ju ingen roll för att jag har ju min helt egna tangentbords layout. Så att då spelar det mycket liten roll hur fysiskt det tangentbordet ser ut. Ja, precis. Fast det är ju en del skillnader. Som jag har jättesvårt att använda svenska tangentbord nu eftersom den svensk entertainten på en svensk tangentbord. Det håller jag med om. Det är faktiskt otroligt irriterande. Så där trycker jag liksom, jag trycker fel tangent hela tiden. Ja, jag trycker på komma istället för... Ja, precis. Och så sen har man ju den här extra tangenten nere vid Z på ett svenskt tangentbord. Där man har större än och mindre än, tror jag. Jag kommer inte ihåg ens. Som man inte har på ett amerikanskt tangentbord. Så att när man skriver på... Som vissa tecken så kan jag inte skriva... Jag vet inte hur jag får fram dem på att när jag har amerikanskt tangentbord och skriver med svensk layout. För att de tangenterna finns inte. Så jag vet inte riktigt vad jag ska trycka någonstans. Det är ganska ofta som jag skriver och så får jag byta tillbaka till amerikanskt för att skriva så här specialtecken och så byter tillbaka till svenska igen för att skriva text. Välkommen till tangentbordssnack med Kristoffer och Tobias. Ja, men det känns ganska relevant ändå. Det är liksom, om det är någonting som alla programmerare snackar om så är det tangentbord. Fast det är ändå roligt, ibland så stöter man på de här som kör med ett liksom, 99-kronors Logitech-tangentbord och har gjort det i 25 år och är helt nöjda. Liksom. Det funkar. Absolut, och jag menar, jag tror också att det handlar ju... För mig så på något sätt så var det nästan nödvändigt eftersom jag började få känningar på att jag började få väldigt ont i mina handleder. Ja. Och att byta till Dvorak och ett ergonomiskt tangentbord, vilket var mest viktigt... Det vet jag inte, men det hjälpte definitivt. Mm. Ja, jag har ju också haft känningar i perioder. Det är vissa saker som jag har gjort som har hjälpt. Ett tag så körde jag med... Jag har en sån här penna, vad säger man? Vackombräda för att rita med.
istället för mus. Så ett tag körde jag med den istället för att använda musen. Mm. Och det hjälpte. Men sen är det ju också att stå och jobba hjälper också faktiskt. Och inte sitta. Jag tror det är någonting med hur man lägger händerna på tangentbordet. Jo, liksom, absolut. Så är det ju. Alltså, man måste ju ha en bra ergonomisk liksom, tangent, alltså hur högt man sitter i jämförelse med tangentbordet och liknande saker också. Så absolut. Ja. Och jag menar, har du känningar så definitivt fundera på hur du sitter, vad du har för utrustning. För jag menar, även fast ett tangentbord, ett bra tangentbord kan kosta runt en 1000 lapp ifall du ska ha ett fancy, så är det ju värt det jämfört med resten av livet med dina handleder. Ja, precis. Och sen också, om man börjar känna i handlederna, så ta en paus. Ja, det tror jag också. Liksom, det är bättre att ta några timmar och göra något annat än att ställa till problem för sig. Visst är det så. Visst är det så. Har vi något mer premiäraktigt att prata om? Du har ju hållit på med Hack Week. Har du något att rapportera? Alltså, ja, alltså jag är helt mitt uppe i Hack Week fortfarande. Mm. Och det känns som att jag har bitit av mer än vad jag klarar av och tugga i mig. Mm. Jag ville ju få till någon slags Minecraft-klon-grej. Mm. Men det som hade varit smart, det som hade liksom gjort att jag hade kunnat åstadkomma det hade ju varit att säga att liksom, jag har bara liksom några dagar på mig. Jag kanske borde typ använda någon färdig teknologi som liksom en spelmotor eller hjälpbibliotek överhuvudtaget. Men istället så har jag sagt nej, jag ska skriva det här i ANSI C. Och jag ska inte använda någonting överhuvudtaget för att hjälpa mig. Så att jag har ju suttit med att skriva liksom grundläggande mattefunktioner och debugga dem. Och så här, bråka med GDB. För det är ju det andra problemet. Att jag har ju ingen vettig debugger. Och jag är lite... Det är lite obstinat också. För att det finns ju så här verktyg för att debugga GL. Och jag har ju Valgrind för att hitta minnesläckor och sånt. Ja. Jag vill liksom bara kunna sitta och titta på koden och hitta buggen. Ja. Och det funkar inte alltid. Nej. Utan då sitter man... så att, inte så mycket för att jag inte liksom... inte förstår vad som händer. Det är liksom så här, som igår så hade jag problemet att jag försökte rita alfabändade trianglar, alltså genomskinliga saker. Och när man ritar 3D till skärmen så har man en Z-buffer. Jag vet inte hur mycket du vet om hur sånt där funkar. En del. Jag vet om Z-buffrar. Ja, precis. Så att Z-buffern sparar djup information, kan man säga. Så att man har en tredimensionell buffer. Så att man kan rita trianglar i vilken ordning som helst. Och de skriver till Z-buffern när de ritar till skärmen. Och man ritar bara en triangel om värdet i Z-buffern är längre bort än det man vill rita. Så att man kan rita trianglarna så att man ritar den som är långt borta först. Och den som är nära sen, eller den som är långt nära först och den som är långt borta sen. Och det blir rätt ändå, de skriter inte över varandra. Nej, just det. För annars så, det man gjorde förr innan man hade sett buffer, det var ju att sortera alla trianglar. Ja, just det, så att man alltid ritade den längst bort först och så ritar man över de andra. Ja, precis. Och det funkar ju ganska bra tills dess man har två trianglar som, eller tre trianglar, oftast man får problem, som går i varandra, eller... trianglar som överlappar varandra till viss del och sådär, som inte går att sortera riktigt rätt. Så om vi har två trianglar som ligger på ungefär samma plan men som överlappar varandra lite grann, så kan det bli så att ena framen så ritar jag den ena först och nästa frame så ritar jag den andra först för att de är så pass nära varandra. Och då börjar det blinka och ha sig. Okay. Och Z-buffern hjälper jättemycket med det där, för att den är ju per pixel på skärmen, så att det blir liksom alltid samma per pixel. Men man kan ju få lite sån här blink ändå. Det ser man ju liksom på långt avstånd. Om man inte har filtrering och grejer på, så kan man ju säga att det blir så här Moiré-mönster. Men i alla fall, när man ska rita genomskinliga saker så fungerar inte Z-buffern. Man kan inte använda den. För att eftersom man vill ju rita båda trianglarna, men man vill ju fortfarande rita saker i rätt ordning. Så att det man får göra är att när man ska rita sina objekt, så ritar man allting som inte är genomskinligt först. Med Z-buffern påslagen. Sen stänger man av så att man inte skriver till Z-buffern längre. Och så sorterar man alla sina genomskinliga trianglar. Och så ritar man dem bakifrån och fram mot kameran. Så att man sorterar så att man ritar dem längst bort först. Okej.
Och den här koden för att göra det här skrev jag igår och fick det inte att funka. Och det betedde sig jättekonstigt. Och jag blev jätteförvirrad och började tvivla på min egen förmåga att göra liksom grundläggande matte. Så här. Jag försöker sortera, men det verkar inte bli sorterat. Vet jag inte hur man sorterar längre. Typ, så här, löjliga problem. Liksom. Ja, ja, visst. Ända tills jag sent, liksom, det här tog hela dagen. Och jag blev bara mer och mer frustrerad och mer deprimerad. Tills jag upptäckte att jag hade en bugg i hur jag använde OpenGL. Så att här är det andra aspekten i det här. Jag försöker använda OpenGL version 3.3. För det är den senaste versionen som fungerar på min laptop i Linux. Okay. I Linux så använder man Mesa-biblioteket. Mm-hmm. Som är liksom en fri öppen version av OpenGL. Och Mesa har i de senaste liksom släppta officiella versionerna inte kommit längre än 3.3. De har inte implementerat nyare OpenGL än så. Nej. Så att om man kör med ett Nvidia-kort eller ett AMD-kort och kör med deras egna drivrutiner, då fungerar ju OpenGL 4 och 4.5 och så här, alltså de senaste versionerna. För att deras drivrutiner har implementerat det. Ja. Men om man kör ett Intel-kort till exempel, då använder de Mesa och Mesa har inte implementerat med en 3.3. Så att jag har liksom det som basversion. Jag har inte koll riktigt på hur OS X är längre, men i alla fall sist jag tittade på det så hade de bara implementerat OpenGL version 3.2. Och bara version 3.2 Core Profile. Och Core Profile betyder att man inte får använda någonting som är gammal OpenGL, utan man måste använda den senaste versionen. Så gammal OpenGL, det är att man ritar liksom GL Begin, GL Vertex, GL Vertex, GL Vertex, GL End. Så har man ritat en triangel. Mm. Det är ganska långsamt att göra sådana anrop till drivrutinerna liksom för varje liten grej man vill göra. Så att i modern GL så får man fylla en buffer med trianglar och så säger man till GL, här är en buffer med trianglar, rita den. Om man kör med Core Profile, då måste man använda det. Man får inte använda gamla kommandon. Och om man använder ett gammalt kommando så är det tydligen så att saker bara beter sig konstigt. Liksom. I macOS är den snäll nog att säga nej du, det där är inte Core Profile, det fungerar inte. Men i Linux och med Nvidia drivrutiner så är det så att den säger ja, det där blir jättebra, men nu kommer jag bara göra konstigheter. och jag hade buggar i det där jag använde saker som jag inte visste inte var Core Profile. Men allting liksom såg rätt ut. Ända tills jag började med de här alfabländade grejerna och saker betedde sig jättekonstigt. Så att, ja, det var lite frustrerande. Nu för tiden så är det uppenbarligen 3.2. Ja, 3.2. Är det fortfarande 3.2 alltså? Jag hade hoppats att de skulle komma upp till 4. Nej, vänta här nu. Det är faktiskt 4.1 i 10.9. Ja, just det. Mm. Och det är Core då fortfarande. Ja. Nej, de har helt... De vägrar implementera... Compatibility profile. Men det är också olika versioner beroende på vilket grafikkort du har. Ja, okej. Okay. Så det är bara vissa grafikkort som... Vad sa du? Det är bara vissa grafikkort som klarar 4.1 kanske. Ja, precis. Du måste ha ett Intel HD Graphics 4000 eller högre på Intel-skalan för att få ett 4.1. Ja, just det. Jo, precis. För de Intel 3000, de är jätte... De har inte hårdvaran för att klara 4.0. Nej. Och där får du 3.3 istället då. Ja, just det. Ja, det man, den stora skillnaden mellan... Jag vet faktiskt inte vad en jätte... Det finns... man har tessellation buffer i 4.0. Jag vet inte riktigt vad det gör ens. Jag tror att man kan liksom lägga till trianglar. Så att jag ritar en triangel från min sida. Och så när den kommer till skärmen så har det blivit många trianglar. Okej. Okay. Men det låter ju som geometry shaders i och för sig. Så att, nej, jag har inte riktigt koll. För det har man i 3.3 också. Okej. Okay. Så att, ja, jag vet faktiskt inte. Liksom, det går bra med 3.3. Jag måste bara bestämma för en version som jag använder. Ja, precis. Så att man kan rikta in. Men ja, det är ju definitivt ganska mycket att göra att skriva sin helt egna 3D-motor också innan man kommer igång och faktiskt skriva spelet. Ja, det är jättedumt. Jag förstår inte. Så att, men nej, jag lyckas ju, jag ritar ju block nu och jag kan lägga till och ta bort block och det har lite så här ljussättning och sådär, så att det ser ganska fint ut. Jag jobbar på att få till kontrollerna som lite mer FPS-kontroller och så sen skulle jag vilja sätta mig och göra
liksom landskapsgenerering och generera till träd och sånt. Just det. Så att jag hoppas på att hinna, innan veckan är slut så hoppas jag på att ha någonting som man kan springa runt och titta på saker i. Ja. Men Hackwake, det är bara den här veckan, va? Så på måndag så är det vanligt jobb igen. Japp. All right. Men så du har kommit någonstans, känner du dig nöjd med det du har gjort eller känner du att jag skulle ha satsat på något annat? Jag vet inte om jag skulle vilja säga att jag skulle ha satsat på något annat. Jag skulle nog ha satt ett mindre ambitiöst mål i liksom det här att jag ska bara använda ANCC. För att egentligen så är det ju helt meningslöst. Jag förstår inte varför jag... Nej, varför valde du det? Vad var tanken bakom det? För jag menar, du kunde ju... Hade det inte varit lättare också att bara... Eller i alla fall gå upp till C++ eller något? Jag vet inte riktigt. Jo. Varför kände du att du ville göra det i ANCC? Alltså det är ju lite av poängen. Det hade ju varit lättare att göra i C++ eller i Python eller något sånt. Och det är ju så jag vanligtvis gör. Det är därför jag inte har skrivit något i C på väldigt, väldigt länge. För att jag brukar börja och så tänker jag, nej, det här är ju slavgöra. Precis. Men nu tänkte jag, liksom, nej, jag ska skriva någonting i C. Liksom. För att C var liksom det första programmeringsspråket jag lärde mig, förutom Basic. Och C är väldigt maskinär, alltså det är väldigt attraktivt för mig på många sätt, abstrakt om man säger så. Uh-huh. När jag liksom tänker om det så tänker jag, C, det är trevligt. Men sen när jag sätter mig faktiskt ska skriva C så är det jobbigt för att jag har en massa saker som jag är van vid som inte finns. Men bara liksom börja med att man får STRN-CPY i... Ja, alltså det är ju fördelen med att göra spel, att man har väldigt lite stränghantering. Mm. Det är mycket matte, men det är lite stränghantering. Matte är också så här, det är lite jobbigt i C, för att man har men det blir lite samma sak där. I C++ så kan jag göra en vektorklass och så kan jag skriva liksom vektor 1 plus vektor 2. I C så måste jag ha liksom vec-add vektor 1 och vektor 2. Det blir ju väldigt mycket mer kod som på något sätt de andra språken abstraherar för den. Mm. Ja, det är ju en annan sak. Att i andra språk, speciellt om man jämför med alltså Python eller Ruby eller sådana språk. När man skriver i C så måste man skriva sina loopar manuellt hela tiden. Man måste liksom hålla koll på en iterationsvariabel och så hålla koll på vad man är i array och så. Och där är det så himla lätt att hamna fel. Det är så himla lätt att skapa buggar och det är så himla lätt att skriva kod som blir väldigt svåröverskådlig. För det är svårt att se vad man egentligen försöker göra när liksom 90% av koden är så här i plus 1, j lika med i plus 4 gånger 3. Alltså så här, det hopplösa liksom iterations... För det, ja, man har ju inte... Som jag skriver, liksom, jag har mycket två- och tredimensionella... buffrar, eftersom jag har liksom alla block och så vidare. Men de är ju lagrade bara som stora arrayer. Så att för att indexera i dem så måste man indexera med och säga liksom ja, indexera med z gånger bredden gånger höjden plus y gånger bredden plus x. Där hittar vi rätt block. Och det är liksom kod, om man då ska skriva kod för att typ sprida ljus mellan block som är typ så här, ja, vi hittar ett block som lyser. Gå till liksom alla block, 16 block från det och sprid ljuset liksom med ett steg. Och jag ska ha en kö, liksom, jag vill ju inte gå till varje block flera gånger så jag håller en kö över block som jag har gått till och så vidare för att kunna göra bredden först sökning. Och skriva sån kod i C blir ju jättesvår överskådligt. Så att, men det är ju samtidigt, alltså jag gillar ju C också. Jag gillar ju det här med att man har väldigt få abstraktioner. Liksom. Man har minne, man har pekare, man har knappt typer. För typer är liksom ett väldigt så här, svagt begrepp i C. Ja. Allting är ju bara bytes. Yep. Och man har funktioner. Och det är allt. Och det på samma sätt som det gör saker svårläsliga så gör det saker lättläsliga också. Så att, jag vet inte, jag tycker om det också på samma gång. Sen, jag menar, jag har ju någonting som jag kan köra nu och det kompilerar ju oerhört snabbt liksom, hade jag använt boost så hade det ju tagit mycket, mycket längre. Jo. Så det är ju väldigt trevligt. Ja, jag vet inte, det låter lite som självspäkning åt mig, för mig, men Ja, alltså precis, jo men det är det ju absolut. Men det känns också som liksom så här, det är nog bra att göra det ibland, att så här, ta bort alla sina bekvämligheter
Varför skrev du inte bara i assembler då? Alltså säg inte så, för att jag skulle kunna ge mig på det här projektet. Det är inte alls omöjligt. Fördelen med att skriva i C är att det är väldigt portbart. Liksom. Jag är rätt säker på att jag kan få det att köra på iOS, Android, macOS, Windows och Linux utan större bekymmer. Skriver i assembler, då är det en annan historia. då tar det lite extra tid och får det funka på alla plattformarna. Ja. Ja, jag vet inte, jag har nog aldrig skrivit något seriöst i assembler förutom möjligtvis typ multiplicera de här två arrayerna jättefort åt mig. Nej, alltså jag har nog aldrig skrivit helt program i assembler, det kan jag inte säga. Nej. Däremot har jag skrivit liksom inneloopar i assembler, men sen, jag skulle säga sen 2004 så har jag inte gjort det. Tror du att dagens programmerare, folk som lär sig idag, vet hur assembler fungerar och hur datorn fungerar på den nivån? Alltså det är det. Jag tror att om man har utsatts för C så att man skriver C-kod så, då har man i alla fall ett hum om hur det fungerar. Mm. Jag menar, då kan man ju se att det här med typer är liksom någonting som språket lägger till. Det är ingenting som datorn känner till. Nej. Så att när man allokerar minne så allokerar man bara bytes och så vidare. Precis. Men nej, alltså jag tror det kan vara svårt att få en känsla av hur en dator faktiskt fungerar. Jag vet att vi argumenterade för, jag undrar om det var i det första programmet vi någonsin gjorde eller så. Eller därefter någon gång, så tror jag att jag argumenterade för att jag tror att det är bra för alla programmerare att skriva lite C. För att, visst, man behöver inte vara hardcore och gå ända ner till assembler. Men jag tror ändå att det är väldigt viktigt att förstå, C lär ju dig många aspekter av hur CPU:n fungerar. Ja. Och hur datorn fungerar på en lägre nivå, eftersom C är ju lite grann av därifrån allt annat kommer på något ja, sätt. Nej, precis. Så på så sätt så tror jag att det är bra för de flesta programmerare att faktiskt skriva lite C innan man sätter sig och resten av sitt liv programmerar i ett högnivåspråk. Ja, fast det tror jag. Jag tror att det är bra för att kovra sig överhuvudtaget. Så jag skulle säga att men som när jag läste programmering på Umeå universitet, då fick vi läsa Lisp, ML, Prolog, C. Jag tror att det var de stora språken. Sen fick vi välja när vi skulle göra labbar och så vilket språk vi vill använda. Men alla de är ju så här, jättegamla språk och alla de är väldigt olika språk. Så ML är ett väldigt hårt typat språk. Det är lite som Haskell. Det är inte så populärt nu för tiden, men det finns något som heter OCaml som är en objektorienterad variant av ML som fortfarande används. Just det. Sen Lisp är ju ett av de första programmeringsspråken. Jag tror Fortran är äldre av de som liksom fortfarande används. Men sen Lisp är ju från 50-talet. C är det programmeringsspråk som hela Unix och alla operativsystem i princip är skrivna i. Assembler, det är lurigt. För att när man säger assembler, vilken assembler menar man? Menar man X86-assembler, menar man MIPS, menar man? Jag tror att det kan vara värt att lära sig någon bytecode. Alltså, eftersom jag tror väldigt många nu för tiden skriver antingen .NET eller Java. Jag tror att det finns ett värde i när man håller på att lära sig lite av .NET eller Javas bytecode. Så att man har en aning om hur det språket och hur den koden fungerar på en lägre nivå. Absolut, absolut. Det tror jag definitivt. Och jag menar, att veta mer om det språket du programmerar i kan ju alltid vara någonting positivt. Även fast man kanske inte behöver veta vilka assembler-instruktioner det blir i slutändan. Ja, nej absolut. Alltså, jag tycker det finns definitivt ett värde i att lära sig lite i alla fall. Lite av det. Så du vet hur det är, till alla får hemläxa till nästa gång att självspäcka sig själv lite grann i C. Fördelen med C är att du kan ju få tag på det språket överallt. Du behöver knappt installera ett SDK ens, utan det är bara, har du en kompilator så har du C. Och alltså jag skulle säga att det är inte alls säkert att det blir självspäkelse. Det kan bli liksom en underbar upplevelse och liksom en uppenbarelse att det här är ju fantastiskt skönt. Ja, och på något sätt kan jag säga, om man inte vill gå ner ända så lågt utan vill ha liksom lite hjälp på vägen, så kan jag ju säga att Glib tycker jag är ett bra steg upp från C. Ja, alltså det är ju den andra aspekten, att jag försöker skriva C utan att använda några bibliotek, så att jag använder någonting som heter STB, som egentligen bara är en headerfil som är public domain, så att jag har inga konstiga licenser eller något sånt där.
Och som implementerar lite så här, små funktioner som jag använder, fast väldigt, väldigt få av. Okay. Men förutom det så använder jag OpenGL och SD, ja just det, jag använder SDL också för att öppna ett fönster och så här. Så det är väl de bibliotek som jag använder. Så att, förutom det så försöker jag använda så lite som möjligt. Så att jag hade ju kunnat använda liksom en fysikmotor för kollisioner och jag menar, det finns ju bra sådana som är öppna och skrivna i C och sådär. Just det. Och en 3D-motor hade ju kunnat hitta liksom allt sånt där. Men grejen är att jag vill inte göra det. Nej. Jag har faktiskt programmerat lite lågnivå grejer också. Inte C och så, utan jag har programmerat lite liknande, vad heter det? Uppritningsmatte. Ja. Jag har faktiskt varit inne i, jag har programmerat lite Qt på sistone för ett projekt och fått implementera mina egna paint events i Qt. Det är ju, Qt är varje bit du ser i ditt GUI är en widget. Och varje widget har en paint event, och paint eventen är det som på något sätt tar representationen som Q-widgeten är och ritar upp den på skärmen. Så där får du väldigt enkla verktyg som att rita en linje, rita en cirkel, de här färgerna har du, fyll bakgrunden och liknande grejer. Och för det projektet som jag har gjort så har jag faktiskt hållit på en hel del med att ta två olika typer av bitmap-data och blända dem och liknande grejer. I Qt på sistone. Så det har varit också väldigt lågt ner i grafikstacken på något sätt. Ja, precis. Det blir också lite så här ganska låg nivå. Ja, och det har faktiskt varit sjukt frustrerande och intressant. Ja, men det är så jag skulle beskriva mitt projekt också. och det är lite samma slags problem. Så här, att man måste sitta med penna och papper och så här, rita och tänka liksom, hur blir det här egentligen? Precis, och det jag har gjort väldigt mycket det är att färga olika regioner på skärmen. För att det har varit väldigt mycket, för mig, min hjärna funkar så att jag jättegärna behöver visualisera det. Så att det jag har gjort är att ha visualiserat det på skärmen. Det vill säga, okej, det här elementet som jag ritar här, det ritar jag helt solitt rött, så vet jag vad det är för element och hur stort det blir och hur det bländar med det här elementet som är helt grönt. Ja. Så börjar jag i den änden istället för att försöka få all textrendering och allting funka på en gång. Alltså det är ju det klassiska när man försöker göra liksom webblayouts. Det bara man gör är att göra liksom röda borders runt allting. För ja, nej, precis. Och så superfeta röda borders bara för att man ska få till det. Eller vi kanske ska säga att det kanske så du och jag programmerar HTML. Ja, jo, alltså precis. Nu för tiden så behövs det ju knappt för att Chromes debugger är ganska bra. Jag vet, ja, precis. Det är väldigt trevligt faktiskt. Ja. De här ungarna nu för tiden, de har det alldeles för lätt. Ja, det har de tid faktiskt. Så gjorde vi layouts med frames. Ja. Ja, fast alltså, tables, det är fortfarande the way to go. Alltså, CSS är sån röra. Det är, vilken katastrof den stannar. Jag vill ha en trekolumns layout. Det säger CSS, säger ajajaj. Ja, jag vill centrera liksom på mitten. Alltså. CSS säger, centrera. Ja, det är liksom... Ingenting som man vill göra på en hemsida är lätt att göra med CSS. Det är så jävla dåligt. Eller så är det inte lätt för oss som inte sitter i och skriver CSS dagarna. Ja, fast jag vet inte. Jag har hört från de som har bättre koll än mig att det är uselt. Ja, det är någon som föreslår textfiler istället. Ja, vi kanske ska gå tillbaka till Gopher. Det kanske var det rätta. Liksom. Alltså, jag funderar på det och ta bort min hemsida och bara lägga upp textfiler så att man liksom får ner en... text bara. Fast det, länkar funkar inte. Det är problemet. Man får nej, liksom alltså man ska kanske bara köra standardutseendet utan att göra någon styling. Ja, precis. Det är det man borde göra. Man borde köra liksom webben som den såg ut 1992. Det måste vara en under construction sign någonstans. Ja, just det. Alltså jag väntar fortfarande på det. När liksom saker ska börja gå i mode i liksom webbvärlden. Jag menar, om man tittar på musik och så går det liksom i varv så att 80-talets musik blir populärt igen och så här. Så när ska liksom GeoCities hemsidor med animerade giffar som droppar blod och under construction bli populära igen? Det undrar jag.
Ja, det är någon som påpekar här att CSS, det finns ju vissa preprocessors till CSS, till exempel Less, som är den tror jag mest populära. Den kan jag säga att det jag har sett av Less är ju faktiskt väldigt mycket mer användbart än CSS. Ja, precis. Så alltså det är ju någonting som Less är, som CSS borde vara, fast Less kan ju inte fixa alla problem med CSS. Men till exempel att man inte kan skapa variabler i CSS är ju fruktansvärt irriterande. Och bara dåligt. Liksom, det finns ju ingen vettig anledning till det. Så att om man ska ha samma färg på två ställen så måste man skriva ut det. Så måste man skriva ut det, ja. Precis. Ja. Och där är väl liksom, där löser ju verktyg som Less antagligen problemet på ett snyggare sätt. Men det, är lite, det blir lite grann det här som vi har pratat om när vi har tagit upp JavaScript. Att det blir som man måste ha ett lager ovanpå för att det ska bli vettigt på något sätt. Ja, precis. Och det är på något sätt, jag menar, när man klagar på någonting och man får som svar att ja, men det går ju att använda det här andra verktyget som liksom underlättar. Det är ju, ja visst, det går ju att liksom jobba sig runt problem, men det, man måste ju fortfarande kunna kritisera problemen, jag ska säga. Det är lite grann som mina problem med Java, att när jag kritiserar att det är, liksom, man måste skriva så mycket för att göra så lite och liksom, det är så mycket omständighet och djupa nästningar med filer och så. Det, om svaret är liksom, ja men om man använder Eclipse så gör den allting sånt åt den, den så genererar all kod åt den, så det är ju inget försvar, för jag var ju fortfarande dåligt, det är bara att liksom, någon har lagt ner väldigt mycket tid på ett verktyg som gör sitt bästa för att åtgärda problemen med Java. Så att, ja. Jo, jag kan hålla med om det, och jag menar, där är det väl, där kan jag känna att de gånger jag får sitta jag vet att du gärna inte kör med en full idé, men när man väl har blivit van vid att köra en full idé och sen blir utslängd till att göra någonting i en vanlig texteditor, så kan det vara hyfsat frustrerande. Mm. För att man inte har alla sina små snippets och autocompletion och liknande saker. Ja. Apropå idéer, för att avrunda det här programmet. Så, jag vet inte, har du använt IntelliJ något när du har suttit i Java-världen? Nej, jag har bara använt Eclipse. Okej, okay. Ja, då tycker jag synd om dig för det första. Ja, det var synd om mig. Ja, precis. För det andra så, de som gör IntelliJ, JetBrains, de har ju en massa idéer för massa olika språk. Ja. Och de har ju faktiskt precis släppt en idé för C++. Som heter C-Lion. Precis, jag har sett någonting om det där. Ja. Och det tycker jag är ganska, jag har sett fram emot det, för att min idésituation är inte optimal. Nej. För jag har två idéer. Okay. Jag har Xcode och jag har Qt Creator. Och anledningen till det är för att Xcode har en helt överlägsen debugger. Ja. Det inbyggda stödet med LLDB i Xcode är Hade jag suttit mycket i Visual Studio, så jag vet att det är många som svär sig för debuggen som inbyggd i Visual Studio. Men just på Mac så kan jag ju säga att du kan ju inte få en bättre C-debugger än vad du har i LLDB och Xcode. Nej, precis. Alltså exakt så ska jag säga att den börjar komma upp i Visual Studios klass av liksom, debuggerkvalitet. Men däremot så är ju Xcode fortfarande för C++-kod så otroligt slött att jag får hjärnklåda ibland. Ja. Och saknar väldigt mycket stöd för sånt som kan vara väldigt trevligt att ha när du jobbar med stora projekt som refactoring, och att du inte kan enkelt, om du skriver en definition i headerfilen för dina metoder, så kan du inte enkelt få Xcode att skapa det i C++-filen, utan du måste kopiera och klistra och ändra lite för att få in det i implementationen. Ja, just det. Och det är liksom, det är på något sätt, de bryr sig inte jättemycket om C++. C++-stödet i Xcode är ju en eftertanke. Ja. Till stor del. Så det kan jag tycka är sjukt frustrerande. Så därför har jag Qt Creator som är otroligt snabb, har en mycket mer korrekt completion på saker och ting, och dessutom har en massa refactoring stöd och jag kan bara hålla in allt och trycka enter på en member i min klass, och så får jag en getter och en setter och massa sådana saker som Xcode inte gör. Så jag skriver kod extremt mycket snabbare i Qt Creator. Ja, just det. Och särskilt eftersom Qt Creator har ett fake VI-stöd.
Ja, okej. Okay. Så att man kan köra med VI tangentbords. Precis. Och eftersom jag körde VI i stort sett i hela mitt liv innan jag började använda grafiska interface, så kan jag all liksom textmanipulering i VI är jag ganska snabb på. Och det hjälper mig att ha det även i min IDE, för jag kan flytta stora delar av text och ändra på stora delar av text väldigt snabbt. Mm. Så att Qt Creator är bra på det sättet. Men där är debuggen helt värdelös. Mm. Den är så dålig att jag mycket hellre går och använder LLDB på kommandoraden. Ja. Ja, Det blir ju inte helt rätt. Alltså det där är ju det stora bekymret i Linux också. För att i Linux så finns det ju inga alternativ. Där är det ju liksom LDB eller GDB på kommandoraden. För alla liksom som försöker rappa dem eller göra UN till dem är ju bara usla. Liksom. Det finns ingenting som funkar. Och då ska jag säga att jag menar, jag använder Emacs och jag är van vid Emacs. Och Emacs har inbyggt gränssnitt för GDB. Mm. Men alltså det är helt oanvändbart. Ja. Det liksom, det går inte. Nej, och jag menar, det, på något sätt så är det som att nivån där blir väldigt, väldigt hög. För att antingen så är GUI-debuggen så bra att den är uppe i samma klass som Visual Studio Xcode är med LLDB. Mm. Då verkligen kan ni hjälpa dig. Du kan väldigt enkelt se vad dina variabler är. Du kan få den att breaka när du kommer till ett visst värde. Och jag menar, du kan göra precis allting sånt ifrån kommandoraden med LLDB. Men du kan göra det på ett mycket smidigare sätt på något sätt i GUI. Ja. Men om du inte når upp till den nivån att det är så smidigt att använda det i GUI, då är det mycket lättare att bara använda kommandoraden, tycker jag. Alltså, jag sitter och kollar på CLI:n nu. Och det ser ju riktigt nice ut. Alltså, som en debugger skulle jag kunna tänka mig att använda det. För att det fungerar i Linux, säger de. Och, ja, det ska fungera fint i... Och det har en inbyggd debugger. Och det använder CMake för projektinformationen. Så allt det känns liksom att... Om det verkligen fungerar så borde det ju perfekt för mig. Mm. Ja, nu kommer problemet då. Ah, okej. Okay. Det här är definitivt inte en färdig produkt någonstans. Ah, okej. Okay. Den exekverar inte ens per standard på senaste Mac OS X. Ah, okay. För att det är fel Java-versioner och hej och hå. Nej, inte Java. Ah, okay. Jag lyckades få den att starta. Och den är så seg att Xcode verkar vara snabb. Ah, okej. Okay. För det är ju det andra bekymret med en debugger, att om debuggen är långsam så ja, nej, men här pratar vi inte ens om en debugger, här pratar vi om att bara bota. Alltså det där är ju något nytt, liksom, fascinerande med texteditorer. Det finns ju Atom, finns ju, yep. Liksom, det är Mozilla tror jag som skriver det. Eller det är, nej, Google. Det är GitHub. Ja, det är någon. Och jag tror Mozilla har en liknande webb-texteditor. Ja. Men nu kommer jag inte ihåg vad den heter. Och så finns ju Lighttable som också är sån. Och alla de har ju det gemensamt att de är fruktansvärt, fruktansvärt långsamma. Och det känns som att en texteditor, liksom man ska editera text. Om den blir långsam, då har man gjort fel. Det är inte rätt. Och liksom, det finns ju det gamla skämtet om Emacs, som att Emacs är liksom stort och klumpigt och det är som ett helt operativsystem i sig. Mm-hmm. Och jag menar, en gång i tiden så var det ju ganska sant att Emacs var ganska långsamt och så. Men jag menar, jämfört med alla andra IDEer nu för tiden så är Emacs blixtrande snabbt. Det, ja. Ja, nej visst. Jag menar, det var precis som du säger. Jag menar, när man började, anledningen till att jag använde VI var för att det mycket snabbare startade upp än Emacs. Ja. Det var ju liksom där det började, för att jag hade en långsam dator. Men jag menar, i dagsläget med de datorerna vi har så spelar ju det ingen roll. Och då av någon anledning så tycker folk att det är vettigt att skriva en editor helt i JavaScript. Och jag menar, det finns väl definitivt fördelar med det. Men jag kan inte säga att... jag vet inte, jag behöver ha en riktigt snabb editor. Ja. Jag undrar hur mycket som är liksom JavaScript och hur mycket som bara är uselhet. Jag vet inte, för att om C-Lion är jättelångsamt och skrivet i Java så finns ju inte det som ursäkt. För Java går ju för fort. Liksom. Jag tror inte att det här, alltså att man kan döma C-Lion än. För att jag tror att det här är alldeles för tidigt. Och dessutom så tror jag att i och med att... Fast det är frågan då, är det rätt väg att göra, är det här rätt sätt att göra saker på? Att om man säger att liksom, ja, vi börjar ett nytt projekt och vi liksom vill få folk att använda det.
Vi slänger in liksom alla features vi kan komma på att vi någonsin skulle vilja kunna ha i vårt IDE. Men allting är jättenytt och opolerat och fungerar dåligt. Är det inte bättre att göra en version som har liksom några färre features men att de är polerade? Jag menar, det är väl liksom mer Apples modell. Att släppa en version som har få features men de fungerar. Och så sen i nästa version så lägger man till nya features. Och ser till att de fungerar för varje steg. Det är liksom i alla fall i teorin som Apple vill jobba. Det känns som att C-Lion gör ju tvärtom. De har liksom... Ja, de har ju portat över hela sin IntelliJ-bit och så. Ja, precis. Och de liksom försöker klicka in alla boxar som någon kan tänkas vilja ha i ett IDE. Att liksom, ja, det är en jättebra debugger. Ja, det funkar med det här. Det funkar på alla plattformar och så. Men sen det här med att liksom faktiskt gå och skriva text i den, det har de missat. Ja, och det, jag tror att mycket av det här är också för att i Yosemite som jag kör macOS 10.10 så har man helt enkelt droppat Java ifrån Apple maintainer längre inte en Java-installation. Ja, ah, okej. Okay. Så de skeppar ingen Java överhuvudtaget? Nej. Och innan så var det så i Maverick så innan så fick du upp en ruta. När du försökte starta ett Java-program så fick du upp en ruta som sa vill du installera en Java-installation? Mm. Så kunde man göra det. Men i Yosemite så är det bara nej, du får fixa en Java-installation själv. Och av någon anledning så verkar det som att JetBrains-killarna har skrivit sin för det som Apple har skeppat. Och det är kanske normalt. Men de funkar inte alls bra. Det är många rapporter som säger anledningen till att det inte funkar bra är för att man kör Java direkt ifrån Sun. Aha, okay. Alltså det är inte för att jag kan tänka mig att det laddade man i Java 7 om man laddade ner från Sun. Och de kanske har siktat på Java 6 eftersom det är det som... Precis, jag tror att det är det som gäller också. Och det är bara på något sätt sjukt frustrerande allt det här med Java-versioner och deras runtime. Och ja. Liksom, har du klickat in dig någon gång på deras hemsida och försökt ladda ner rätt version av Java? Det är ju... Ja, det är hopplöst. Man blir ju helt matt. Och man måste klicka ur det här ask.com ja, browser-tillägget. Liksom, ah. Ja. Det är som att försöka installera ett virus på sin dator. Liksom. Det är så här, allting säger liksom, sluta, du borde inte göra det här är bara dumt. Mm. Men man får kämpa sig. Men det där är ju också en rolig ironi på något sätt. Att liksom, hela tanken med Java var ju att man inte skulle behöva bråka med plattformsjux. Att det här ska få köra i en virtuell maskin som fungerar på samma sätt på alla plattformar. Det är, yep. Du kan skriva ditt program en gång och köra det överallt. Men det känns ju verkligen tvärtom. Som slutanvändare av ett Java-program så är det ju verkligen så att försöka få igång det på olika plattformar är ju smärtsamt. Medan om ett program som är skrivet för varje plattform, då är det ju bara att ladda ner den versionen för den plattform jag är på och så funkar det. Och där är det känns lite grann som ibland som att... Man löser ett problem för utvecklaren snarare än för slutanvändaren. För att visst är det drygt att få upp binärer som är beroende per plattform. Och man måste ha ett byggsystem som hanterar det. Och man måste se till att man har byggslavar som alltid fixar det. Och jag menar, det är klart att det är jobb att göra saker som är plattformsberoende. Ja. Men på något sätt så känns det som att när man... Särskilt när det är så som det är med Java-världen just nu. Att man måste kanske ha en speciell version av Java. En specifik version av Java. Man måste se till att ha den uppdaterad. Det känns som att man lägger det ansvaret på slutanvändaren snarare än på utvecklaren. Ja, nej, precis. Ja, det kan jag känna är kanske lite fel ibland. Ja. Ja, det är ju liksom snedtänkt tycker jag. Ja, det finns ju många fördelar med det också. Jag menar, det att köra ett språk i en VM har väl visat sig vara en ganska lyckad grej i stora hela. Sen finns det ju definitivt vårtor på allt. Jo, jag vill säga det. Nej, och sen liksom säkerhet liksom så här, behöver ju inte betyda Java heller. Det här är andra programmet som vi skulle prata om, Rust, sa vi innan, som vi inte har kommit till Rust. Jag har tittat lite grann på Rust, och Rust är ju ett C-liknande språk som det stora löftet som de har är att det är säkert från minnesläckor och säkert från minnesproblem. Att kompilatorn ser till att du inte kan skriva över minnes som du inte ska skriva över. Och så ja, precis. Så det ska vara ett säkert språk. Men jag tycker ändå att Rust gör det inte på ett sätt, i alla fall inte än så länge. Det är fortfarande ett språk som utvecklas. Men de har inte gjort det på ett sätt som ser ner på användaren. Utan det är snarare så att
De som skriver Rust skriver språket för sig själva. Mm. Jag tror det är en viktig aspekt, att man skriver inte det här för någon annan, utan man skriver det för sig själv. Så problemet jag vet är att det är liksom skrivet av en kommitté på ett stort företag för andra programmerare. Så är det ju. Vad generellt sett, vad tycker du om Rust? Jag gillar det jättemycket faktiskt. Jag var på en meetup i Göteborg och träffade en del Rust-entusiaster och fick se en presentation av Rust. Och en grej som dök upp ganska snabbt eller så här var att det är fortfarande väldigt opolerat och det är inte perfekt. Så det är rätt mycket krångel med typerna i nuläget. Så att, till exempel så en strängkonstant i Rust har typen static string reference. Medans en sträng i allmänhet som man vill kunna skicka runt och liksom lägga ihop och så här, den är av typen string. Och de två typerna är inte samma typ på något sätt. De är helt inkompatibla. Så att om man vill kunna jämföra en sträng som man har fått från användaren till exempel med en strängkonstant, så måste man antingen konvertera den ena strängen till en statisk sträng på något sätt, eller konvertera den statiska strängen till en sträng, ett strängobjekt. Jaha. Så att det är en massa så här krångel, så att man måste få skriva liksom sin strängkonstant toString överallt för att göra en sträng av den. För att en sträng är ju inte en sträng, såklart. Nej. Och det är lite samma sak med nummer och heltal. Att den är väldigt strikt. Vilket jag kan förstå varför de har gjort så. Det är inga så dolda konverteringar. För ett problem som man har ganska ofta i C är att man blandar heltal som har sign och heltal som är unsigned. Och jämför dem med varandra eller drar av ett från det andra och så vidare. Och det finns väldigt många, liksom, vad ska man säga, corner cases. Alltså specialfall där det där blir helt knasigt. Där man råkar dra av ett från noll som är unsigned. Compilatorn gör implicita konverteringar, så att du kan tro att du jämför två heltal med som kan vara negativa. Men för att du drog av konstantan ett från en av dem, så blev den ett icke-negativt tal och så blev det konstigt. Liksom. Normaltal, säger Barkit i chatten. Ja, det hjälper inte. Det blir inte tydligare. Men i alla fall, så att de tvingar en att göra sådana konverteringar själv, vilket gör att det är lite bök. Och sen har de ett ganska kraftfullt typsystem. Det är lite grann i stil med Haskell ibland. Så att man har till exempel option type som kan vara antingen ett värde eller ingenting. Och när man då vill använda någonting som är option type, så måste man explicit konvertera och hantera båda fallen. Liksom, att se till att om det inte är det jag vill att det ska vara, så måste jag hantera det också. Så det blir ganska så här omständig kod. Det blir liksom mycket så här hantera specialfall. I Haskell så har man ju monads. Jag vet inte om hur mycket du har kollat på Haskell. Väldigt, väldigt lite. Jag ska inte försöka förklara monads nu, för det är så här ett koncept som är legendariskt krångligt att förstå. Men en grej som man kan ha det till är att inte behöva felhantera överallt, utan lite grann som exceptions kunna passa fel genom funktioner. Så att om jag har en funktion som returnerar antingen ett tal eller ingenting, och så har jag en annan funktion som jobbar på det och som i sin tur returnerar antingen en sträng eller ingenting. Så om det kommer ingenting från den första funktionen, så kan jag liksom passa det ingentinget vidare automatiskt utan att behöva göra någonting speciellt till nästa i kedjan. Så att liksom, när man anropar den yttersta funktionen, så får man antingen det man vill ha eller ingenting, och felhanteringen sker liksom där. Okay. I Rust så finns det inget riktigt system för det än, så att man måste på varje steg kolla liksom, är det här någonting som jag vill jobba med eller är det ingenting, och vad gör jag då om det är ingenting och jag är mitt i liksom tre steg ner i en hierarki. Det är lite grann som i Java, som har checked exceptions, där man måste deklarera vilka exceptions en funktion kan kasta. Det kan du ju ha i C++ också. Ja. Ja, men jag tror inte det funkar på riktigt samma sätt, så det är inte riktigt lika irriterande. För problemet med Java är att man då måste fånga alla de exceptions i varje steg. Just det. Ja, nej, just det. I C++ kan du deklarera alla exceptions du kan få ifrån en funktion.
Men att du säger att de froze, men det är ingenting som hindrar dig från att inte det, fånga precis. Det. Precis, så att man kan deklarera att de här, ja men det där är ju lite typiskt C++ också. Du kan deklarera vilka exceptions som ska kastas, men det kan kastas andra exceptions. Ja, precis. Alltså du måste inte göra det, men du kanske får en varning ifrån kompilatorn om du har ställt in de varningarna. Det är som konst i C++. Konst i C++ betyder, ja, det är en konstant, tror jag. Kanske. Du får göra som du vill, kompilatorn. Det behöver inte vara konstant, men jag skulle gärna vilja att det är en konstant. Det skulle vara jättetrevligt. Ja, precis. Så, ja. Ja, herregud. Ska vi runda av, eller? Ja, det kan vi göra. Men jag skulle säga att jag har ett pyttelitet program som jag skrev i Rust. I Rust, ja just det. Det hade du på din GitHub-sida där. Ja, precis. Så vi skulle kunna länka det i show notes om det är någon som vill se hur Rust kan se ut. Och jag har liksom skrivit Rust i en timme, så att jag kan inte säga att jag vet någonting om hur man skriver Rust på riktigt. Men det fungerar i alla fall. Och det är ganska trevlig kod. Det är ganska så här, lättläst och ändå lågnivå kod. Liksom. Så att, det är ganska fint. Mm. Gött. Mm. Då tackar vi för idag. Vi påminner alla igen om att Öredev, Kristoffer och Fredrik kommer vara på Öredev. Japp, och det är från 4 till 7 november. Precis. Så är ni på plats i Malmö för Öredev, så håll utkik på våran Twitter, @kodsnack, så kommer det säkert att Fredrik och Kristoffer twittrar lite mer information om vart de håller till. De kommer också att sända live därifrån. Yep. För er som, eller live vet vi kanske inte, men de kommer spela in program där i alla fall, vet jag. Ja, precis, alltså det kommer hända någonting. Med lite tur så fixar de som arrangerar Öredev en massa utrustning och grejer åt oss. Så att vi kommer ha en hörna med fina soffor där vi kan sitta och snacka med folk. Just det, precis. Så är det någon ni vill att vi ska prata med, eller vill ni att vi ska prata med er, så hör gärna av er på @kodsnack. Ja, precis. Eller vill ni att vi ska prata med er, så kom gärna dit bara. För att vi precis, kommer ju vara där. Exakt. Så att det är bara att hoppa in. Vi har ganska mycket folk bokade som vi ska prata med, så att vi kommer ha ganska fullt upp om allting går vägen. Så det kommer att bli en hel del intressant. Absolut, det tror jag säkert. Vi försöker hålla oss från det här tråkiga liksom bara intervju, fråga och svar formatet. Mm. Utan vi kommer att försöka ha lite mer kodsnack. Så att det kommer att vara kodsnack med gäster förhoppningsvis. Mm. Jag ser fram emot att lyssna på programmen själv faktiskt. Mm. Jättebra. Och som vanligt, vill ni komma i kontakt med oss, @kodsnack eller @isallmaroon för Kristoffer och @tobiasjetta för mig själv. info@kodsnack.se om ni vill mejla istället. Och diskussionerna på våra avsnitt sker oftast på Techworlds hemsida. Jajamän. Och våran IRC-kanal, Bredgård kodsnack på irc.freenode.net. Där hänger det ett helt gäng, och det är också där vi pratar när vi kör live. Jajamän. Då ses vi nästa vecka igen. Ja, ha det bra nu. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.